en dag så fick jag ett mejl från vårt kundcenter som i sin tur hade fått ett mejl där det stod att det var en äldre dam som ville tacka för den sopgubbe som hade hjälpt dem över vägen dagen innan. Och mer visste vi inte, så vi började leta för fullt allihopa efter vem av oss på vårt företag hade hjälpt det här äldre paret över vägen. Till slut så fann vi den här mannen och han tyckte naturligtvis att det här var väl ingenting att uppmärksamma. Det är väl någonting som alla gör. Så jag satte mig ner och intervjuade honom för vår personaltidning, för jag ville att vi skulle lyfta det här så att alla skulle få veta vilken fantastisk insats han hade gjort. Och när han berättade för mig så sa han att det hade varit en snökaosdag. Det var snövallar och dåligt väder. Och de stod vid ett övergångsställe och väntade med sin sopbil. När de såg att ett äldre par var på väg över vägen. Och det gick väldigt långsamt och de hade svårt och de halkade runt. Och han tänkte så här, nej men varför ingen som hjälper dem? Han stängde av motorn på sopbilen. Klev ut, tog tag i damen. Gick fram och bara lyfte henne över vägen över en snövall för att komma upp på trottoaren. Så gick han tillbaks, hämtade mannen. Gick över vägen, över snövallen och sen tillbaka in i bilen och körde iväg. Och jag tänkte så här, men vad sa ni till varandra? Vad sa de när du lyfte över dem då? Ja, damen hon sa, wii, när jag lyfte över henne. Och mannen, han sa ingenting. Ja, men, jaha, men förstår du vad du har gjort? Det var helt fantastiskt, din insats. Nej, men vadå, det gör väl alla? Alla gör väl en sån här sak för sina medmänniskor. Nej, jag sa det. Jag tror faktiskt inte alla gör det. Och jag tycker det är fantastiskt att du vill berätta det här för oss. Och det verkar ju uppenbarligen som att det här paret är väldigt tacksamma också. För de har hört av sig till oss och vill så gärna tacka dig. Så hoppas alla följer hans exempel.